Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Och bakom mig så har jag XPeng G9, bilen som väldigt många av er har gått och väntat på. Den är ju enorm, den här bilen. Och det är också det som är syftet med XPeng G9, att vi ska få en enorm bil som har all utrustning för, i detta fallet, 830 000. Och för de 830 000 så får vi då en G9 Performance. Och ni som har ett par skarpa ögon undrar, vad då Performance? Du har ju allmogefälgarna här på denna bilen, 19-tums-varianten. Och det har att göra med att de satte på dem för att det behövde vinterdäck då. Som ni ser så är det vinter här i Skåne, va? Och därför så har jag fått dessa standardfälgar. Men detta är Performance. Och det är också då Performance-varianten som vi recenserar här. Det finns ju en annan fyrhjulsdriven som kostar lite mindre. Och sen finns det en instegsmodell på någon som är bakhjulsdriven. Och då är det 700 000 rakt då, minus några kronor. Det vi får här på Performance-varianten, det är 400 kW motoreffekt, 0-100 på 3,9 sekunder, så det går ju undan. Men det är inte alls det som jag är så intresserad av när det kommer till G9an, utan det är ju dess utlovade komfort. Just Performance-varianten, den här toppmodellen då, den har också luftfjädring. Det är någonting som jag uppskattar. Mer om det strax. Vi har ju ett batteri i den här elbilen och den är på 98 kWh. Där öppnar vi upp laddningsporten. Vi kan använda ungefär 91 kWh av detta. Och det här batteriet kan vi då ladda med hela 300 kW. Det är alltså rekord. Och det är också någonting som jag har kommit upp i, om än bara några sekunder. Den stör också vehicle to load via adapter, däremot inte vehicle to grid eller någonting sånt, utan det är bara en fas få ut till om vi vill ha elgrillen eller någonting. Och även om 300 kW kan ses som en gimmick, det är ju bara en toppeffekt som vi kan nå bara några sekunder, så ger det ändå en genomsnittlig hastighet på laddningen från 10-80% på 207 kW. Så att det där är ju bättre än många andras topphastigheter då. Och även till och med om vi går upp i 90%, från 10-90%, så har vi en genomsnittlig hastighet på laddningen på över 175 kW. Det kräver ju dock att det är 800 volts laddare, för det här är då naturligtvis ett 800 volts system, så Tesla laddarna går bort och vissa andra 400 volts laddare. Även om den kan ladda där också. Dock inte på Tesla-laddare. Det har jag inte fått att fungera. Så att där är någon kommunikationsproblem där också. Alltid svårt att veta om det är Tesla eller om det är XPeng och sådär. Men det finns ju andra bilmodeller som har det problemet också. Däremot så kan du ladda på 400 volts-laddare som inte är Tesla. Vi ska nu gå fram här och titta lite på fronten. Därefter där bak i bagaget. Och sen så hoppar vi in i bilen för det är lite kallt. Jag låser upp den här via mobilappen. Och den har ju lustiga saker för sig här, vet du. Den har en uppmärksamhetsbehov utan dess like. Och jag kan säga när den står här och blinkar, för att jag har kommit nära den. För jag har så att om jag kommer 2 meter nära den så kommer den låsa upp automatiskt. Så står den och blinkar så här på uppfarten när det är mörkt. Och grannarna undrar vad det är som står där ute och blinkar. Och även vid laddning så är den väldigt tydlig med sina känslor. Som ni kan säga på min TikTok då. Det går att naturligtvis stänga av då. Men fronten är så himla mycket kinesisk bil. Den är på något sätt lite intetsägande. Men det är framförallt när det är den vita varianten. Och den vita, det är liksom den grundfärgen som ingår i, vitt är ingen färg för övrigt. Men det är den kulören, den lacken som ingår i priset då. Men det går att uppgradera. Och jag måste säga att den mattgröna, den kostar 18 000 kronor. Då får vi en bil som har rejält med karaktär. Medan den här mer vita grundlacken som ingår, den kör vi bara om vi är på en budget då. Det är ju rätt maffiga lampor här. På något sätt så här står de ut då ju. Att det inte är någonting här, utan det är bara liksom plastdetaljer. Det är nämligen så att i Kina så är dessa bilar försedda med LiDAR. Det har vi inte här på denna. Vi kan även få mitten här att lysa upp om vi skulle vilja. Vi låser den igen här för att se animationerna där bak. Jag är ju lite av en
sucker för det där. Så låser vi upp den igen. Händer lite roliga grejer. Det är sånt där man får betala dyrt för i vissa andra koncerner. Vi öppnar bagageluckan. ...660 liter, 1571 om vi fäller sätena, så det får plats bra här. I övrigt så finns det inga större överraskningar här. Vi har vår 12 volt, tyvärr inget 230 voltsystem. Vi kan höja och sänka lite här i och med att vi har luftfjädring. För in grejerna rätt bra här. Den här insynsskyddet är av modell vanlig. Vi får inte plats här under heller för att stiva botten. Vi har också en förhållandevis stor frunk på 71 liter. Det är en av de största som jag har sett. Sista sak här bak. Akta oss lite. Var är vindrustorkaren undrar man ju. Ja, man ser ju här i och med att den har gått då. Men den gömmer sig alltså här under då. Det ser trevligt ut på bilmässigt och det är kanske enklare att bygga. Men det blir ju mer sikt utåt om den går mer traditionellt underifrån istället. Den har bara en hastighet, alltså den har bara av och på. Den har ingen känsla för om det behövs eller inte så. Det finns inga sensorer här bak utan det är av eller på. Jag kan inte reglera någonting. Så den är lite så här, antingen går den för mycket eller för lite, nästan så. Men nu så börjar det blåsa upp här i Malmö hamn. Något så frenetiskt så att vi sätter oss på insidan. Den här bilen handlar ju om så himla mycket om att sitta här bak. Storleksmässigt så är ju Xpeng G9 hela 10 cm söder om 5 meter. Så att den är inte en av de största ballonserna, även om den nästan ser ut som det. När det kommer till hjulbasavståndet då, så är det nästan 3 meter. Och det innebär att jag får plats bakom mig själv utan några som helst problem. Givet då att jag stöter i lite då, men samtidigt så sitter jag absolut längst bak. Så det är inga konstigheter, medan här då passageraren då, så är det enormt mycket plats emellan. Och sätena är sköna. Vi har lite skålat då, så det gäller nog att sitta på yttersidorna för maximal komfort. Så då tar vi ner denna här istället. Så här. Skönt va? Till och med lite plast. Ska vi ta bort den? Så, här. Så har vi lite väldans. Ja, vi får städa. Vi får fixa det sen. Här finns inte så mycket att göra. Det finns liksom inga extra kontroller eller någonting här. Eller USB-C eller någonting. Utan då är det en USB-C där nere och en USB-A. Och sen har vi då manuella ventilationskontroller här. Vi har ingen extra klimatzonskontroll här bak. Det vi däremot kan få här bak som tillägg om vi köper till komfortpaketet. Då är det massage i de här stolarna. Vi har möjlighet att ta bak de här lite också. Tack, faktiskt rätt mycket. Man kan sova här och titta upp i skyn på panoramataket, glastaket. Men fullgott. Och inga utan extra finesser är omdömet här bak. Då är vi i framsätet här då. Och det är en trevlig, gemytlig historia. Där vi har mycket plats att ladda sin iPhone eller Android-telefon. Kanske hellre en Android-telefon eller en iPhone som inte av denna storleken. För att den här induktionsladdaren fungerar inte till iPhone 14 Pro Max. Är det, alltså den stora. Den slutar ladda efter ett tag. Så den hittar liksom inte rätt här bland induktionen. Lägger vi den till höger här så laddas den överhuvudtaget inte då. För att det finns ingen induktion där. Vi har en USB-A, en USB-C och så 12 volt där under. Här har vi två mugghållare som är helt okej. Okay. I alla fall om vi håller oss till Espresso House och inte en större kopp än så. Vi har också mycket lagring här emellan. Det får plats en hel gin och tonic flaska. Även om man köper i Danmark en liten flaska. Har jag provat.
Det är ju inga som helst knappar här på fram mittkonsolen då, utan vi har en härlig ventilation ut som tar ut värme, kan behövas här. Ni ser att vi har lite LED-belysning som skiftar i färg. Vi har en skärm som jag ser och sen så en skärm för passageraren som är helt svart för mig. Jag ser absolut ingenting där nu. Och ratten är härlig att hålla i. Det är lite så här, jag får så här racinghandskar, alla lite övre, mer klass än vad jag har material på ratten. På tal om läder så vill vi ha nappaläder. Så är det också en del av komfortpaketet. Så detta är någon annan fake-variant. Och väldigt sköna stolarna. Väldigt sköna. Allting med denna bilen är skönt egentligen. Det som rör vindrutetorkarna på vänster sidan. Vi har det som hör autopilot. Nej, X-pilot, förlåt. Det är ingen Tesla där. Och även växel då, upp och ner, får köra. Så här. Lite ljudeffekter när vi ska köra iväg. Vi har ratten här på ljud av och på. Vi har nästa låt. Det är allt vi behöver på denna sidan, höger här. Och på vänster sida så har vi... styr vi egentligen... Just nu är det temperatur upp och ner. Men om vi har adaptiva farthållaren igång så är det... eller X-Pilot så är det hastigheten då. Lite röstassistans och sådär. Och vi kan trycka höger och vänster här. Så är det luftvolym. Den var rolig. Det finns lite missöversättningar och sådär. I denna bilen. Den här är lite rolig exempel. Vi har ju körläge av vägen där. Vi har i Spotify. Så har vi till exempel. Om vi söker. Så har vi gjort. Står där nere. Alltså det vill säga att den är översatt done då på ett sätt som kanske inte skulle översätts. I appen har vi också lite samma, det är lite så här små grejer. Och grejen med bilen är att den är inte riktigt 100% klar mjukvarumässigt. Den är inte riktigt 100% klar för svenska marknaden. Även om den säljs som det. Men det är viktigt att poängtera att det är den mest kompletta kinesiska bil som har lanserats på marknaden. Liksom i ett första läge. Jag har kört andra kinesiska modeller där bilen nästan varit farlig. Där den överhuvudtaget inte känns liksom att man har förstått att den är på svensk marknad. Här är lite översättningsbekymmer. Och vi har också lite grejer med autopilot, eller X-pilot. Herregud! Svårt det är att komma ihåg rätt namn. Vi har lite med den här filhållar-körassistenten som ställer till det. Även appen har lite så här sök dess Ford temperatur. Lite sådana saker. Men ändå okej för första utrullningen här. När vi ändå är inne här så vi har en VLTP på 52 mil. På denna fyrhjulsdrivna performance. Och den drar. Alltså nu. Dels så drar den på motorväg nu när det är kallt, mörkt och jävligt. Har inget med mörker att göra att den drar mycket. Men jag körde ner den när den gick på 2,8 kWh per mil. Och sen nu när jag haft den i stan så här i Malmö när det varit så här 4-5 plusgrader. Då har den också gått. Den har dratt väldigt mycket. Men nu på sista tiden här jag har kört lite mer. Jag vet inte om den liksom behöver värma upp batteriet och det är därför den drar lite rätt mycket då till och med. Men nu har jag fått ner den här till genomsnittlig i stan då i alla fall. 2,1 kWh per mil ligger den på nu här då. Det är jag ju kört i 40 då. Och genomsnittlig då liksom lite blandad körning då. Lite 70-väg, 40-väg och lite ännu mer än så. Då är den ner på 2,6 kWh per mil. Här systemmässigt så har vi hemmet. Det här är hem. Och det gillar vi ju skarpt då. Att vi ser kartan här. Att det är hemmet. Och sen har vi lite olika lager här. Så vi liksom det vi spelar på Spotify. Där. Om jag vill ringa. Och navigatorn då.
Vi har här uppe så har vi de olika, till exempel om jag trycker då så får jag fram ventilation. Och så massage är ju inte denna bilen för vi har inte komfortpaketet. Här har vi allting vi kan ändra då med luftflödet, så det är ju elektroniska kontroller för dessa. Det är inga vi trycker så förutom där bak. Rattvärme, allting sånt där roligt. Vi har inga användarprofiler så här som vi kan växla mellan, men vi har så att vi kan ändra enkelt i olika inställningar då. Jag ska säga att vi snabbt också kan göra vissa saker genom att dra uppifrån så, det gillar vi ju. Vi har 360-kamera här. Så. Överfartslarm. Det är alltså larmet vi trycker igång om vi ska köpa en överfart. Nej, överfart är alltså om vi kör en kilometer för snabbt någon gång över hastighetsgränsen. Då är det automatiskt pip på den här bilen. Och då är det enkelt att stänga av det där om vi har problem med det då. Nästa är själva fordonsinställningarna. Vi har automatisk parkering. Superintelligent parkeringsassistans. Superintelligent parkeringsassistans. Du skämtar inte alltså. Den är lite mer intelligent än alla andra. Vi har temperaturen mitt i där. Jag vill ju gärna ha den här nere. Jag vill egentligen ha alla dem här nere. Men för att den är lite så att den skymmer. Ratten skymmer lite. Vi har vår musik igång nu. Vi kan byta till TuneIn. Vi har FM-radio. Vi har Bluetooth. Men vi har också då sen alla appar här nere. Och detta är ju rekord i appar. Det är Spotify naturligtvis. Men vi har också Apple Music. Vi går tillbaka någon gång så trycker vi här då. Har vi en sån. Där. Så, hem. Där. Jag vet inte om jag tryckte för snabbt eller vad jag gjorde, men vi har lite Instagram. Åh, det var Apple TV Plus, mina vänner. Det är nog premiär, va? Och det funkar som... Ja, jo. Det är ju någon liksom webbsidebaserat då. Så ibland kan jag... Ja. Det var ju inte detta jag ville titta på, men visst, vi kör på det. Sen funkar det precis som vanligt då. Det som är roligt är att det är inte alltid den här fungerar. Att den kan försvinna ibland. Så då... Just det, hemmet här är till detta hemmet. Den kan försvinna ibland och då får man lägga i drive då för att den ska försvinna. Och det är ju webbläsaren, man smackar i Prime Video här liksom. Okej, går vi in. Och så, nej, nu blev det fel va? Today's petersamazon.com. Nej, dit skulle vi inte ju. Utan då får vi gå där, go to Prime Video. Och då kommer vi då till Prime Video. Och faktiskt kan titta. Det har hackat någon gång. Men annars så är det... Har det funkat bra? Det är väldigt baserat på uppkoppling här. Men, ja. Jack Reacher alltså. Där ligger man i lä. Just det är denna som är ibland. Nej, där hittar vi den till och med. Ja. Ja. Xplay är ju en sån här tjänst som jag betalar för den. Det går enormt långsamt, men det är liksom streaming för spel. Och det går att koppla in handkontroll och så vidare, men det är otroligt hjälpligt. Det märks liksom att det är gjort för datorer, webbläsare då. Mer än en bil. Rent generellt sett så har det krävs rätt mycket energi att logga in på de här olika tjänsterna. För att det är inte så att man kan scanna en QR-kod och sen logga in. Utan det är verkligen att man ska liksom ha sitt långa lösenord. För jag har ganska långa lösenord individuella för varje tjänst via min lösenordshanterare. Vilket gör då att när jag väl ska logga in på tvn här eller på bilen här, då finns det liksom inget sätt att föra över den automatiskt. Utan jag får verkligen skriva in de här jättelånga komplicerade lösenorden. Men vi kollar på inställningar för bilen, så har vi körläge hittar vi här. Det hittar vi dessvärre inte genom någon knapp här på ratten. Men i alla fall, körlägen, standard, eco, spot
av vägen då, det vill säga offroad. Lite roligt. X-pedal, det skulle ju vara någon form av enpedalsläge. Den går ner till ungefär 2 km i timmen. Jag har inte lyckats stanna med bilen på det sättet. Men det är väl mysigt med lite LED-belysning här, va? Statisk, lugn, kör, disco. Och då är det ju säkert anpassning via vad man kör för musik då. X-Pilot, så har du alla inställningar för röda vinkelvarnare, dörröppningsvarnare, kollisionsväjning, kollisionsvarnare bak, varning för korsande trafik, annars kan det bli krossande. Smal vägvyassistent, ja just det, när man kör sakta så, om vi blinkar, så ser vi här då den. Det är faktiskt ganska irriterande när man sitter med GPSen, för den trycker bort den helt. Om man är vid en korsning och är lite osäker på man ska då. Körfältsassistans, varningar, ja, ni kan det här vid det här laget. Tyvärr går det inte att stänga av att den ska prata så fort den gör någonting. För det gör den alldeles för mycket. Mer om det när vi är ute och kör sen. Ljud. Vi har standardhögtalare i den här bilen. Komfortpaket igen då. De här 40 000 med nappaläder och lite annat. Då får vi ett Dyn Audio-system som då är stödjer Dolby Atmos också. Men det är liksom ingenting fel på att sitta och lyssna på de här högtalarna. Absolut inte. Vi har lite anslutning till mobilen och så vidare. Det är ju mobilnyckel som gäller. Utöver då vanlig nyckel om vi så vill. Lite om här. Navigatorn här är lite problematisk. Till exempel om jag då ska till Stockholm nu. Stockholm. Dels så är det så att nu, varje gång jag stannar. Så om jag stannar här då för ett par av de här olika ställena. Så kommer den att stänga av navigatorn varje gång jag stannar. Det är jättetokigt. En annan grej här nu. Det här är egentligen smidigt. Det här är egentligen hur det borde vara alltid. Men vi har några ställen här att stanna på. Men jag har inga filter. Och de jag ska stanna på här. Alltså Ionity. Den finns ju inte. Annars hade det här kunnat vara helt helrätt. Så jag trycker starta navigeringen då. Och sen så får jag ju då lägga till då. Ska jag lägga till laddstationer. För det är väldigt viktigt att vi har laddstationerna inne i bilen. I navigatorn. För annars förvärmer den ju inte. Så om jag då söker Bionic till Mantorp här. Så hittar den ingenting. Det där är mycket tokigt. Ska se om jag bara söker Bionic då. Så hittar den Helsingborg. Den hittar Ljungby. Den hittar Ravelsmark. Det är Gränna. Värnamo har vi där. Och dit ska vi ju naturligtvis då. Så jag får lägga till den. Så. Problemet här är att den verkar inte veta att Ionity i Värnamo är en laddstation. Så den kommer då inte att förvärma. För om jag då trycker till, ska vi se. Ionity i, ja, det här kommer ju inte gå då i och med att den inte hittar på det här sättet. Däremot om jag är i närheten och bara söker på Ionity, så kommer den, alltså om jag är i närheten av Södertälje här nu. Jo då, titta. Nej, så ni hoppet där? Fattar ni vad konstigt? Där ja, tack. Så. Otillräcklig körräckvidd då. För den har inte fattat att jag kommer att ladda på där istället då. Så där har de någonting förbättringspotential. Här finns lite små saker här att ställa in, men inga större grejer. Så här finns god förbättringspotential. Om vi då kollar på appen här så finns det mycket goda och bra grejer att göra. Vi kan göra det mesta. Låsa upp rutor, baklucka,
T-Park. Det är som om man ska parkera en T-Rex. Nej, men det är ju självparkering. Tuta kan vi göra, blinka kan vi göra, däcktryck kan vi kolla. Skulle vi kunna kolla? Oops. Don't mention the war. Förfärgning, alltså förvärmning då av batteri. AC:n kan vi sätta igång när som helst ifrån. Vi kan inte schemalägga via systemet, men vi kan schemalägga via appen. Och vi har lite sterilisering. Tack, men nej tack. Det är ju säkert att HEPA-filtret går full kareta då, eller att fläktarna går med full kareta ihop med HEPA-filtret så att all pollen eller vad det nu kan vara, avgaser försvinner. Här har vi också en sån här liten rolig sök dess. Så det är lite felöversättning där. Så. Men appen funkar klanderfritt, en trygghet. Den funkar, ja, jag gillar den då, bortsett från att vi är, jag gärna rör ett procent av batteriet naturligtvis. Slutligen, innan vi kör iväg, kan vi konstatera att vi har inte heads-up-display på den här bilen, utan vi håller oss till mittenskärmen här då. Den är okej. Vi har navigator faktiskt, fast vi har det på högersidan. Om vi väljer, vi kan välja helt vad vi vill göra här. Vägmätare, energi, status på däcken, musik, navigering då. Och även på vänstersidan här så kan vi enkelt ändra vad vi vill visa. Medan i mitten däremot så visar den bara vägen. Och med omringande då lastbilar och bilar och allt vad det kan vara, gångtrafikant och sånt visar den där då, om vi lägger i växeln. När vi lägger parkering här så får vi upp en snabb vad vi vill kunna göra, alltså stänga och öppna bagageluckan, vi kan öppna laddporten. Vi har, nu försvann den, men vi har också så vi kan sänka och höja bilen då, i och med att det är luftfjärring på denna bilen. Innan vi kör iväg så ska vi ställa in stolen här och det går att göra naturligtvis via reglage här nere på sidan av stolen. Men för att ni ska se också vad vi kan göra så har vi ju naturligtvis fram och bak, höjd. Vi har den positionen där. Vi har ryggstöd. Så typ händer ingenting. Nej. Nej. Okej. Sittdyna. Så då är det alltså upp och ner här. Vi kan inte förlänga sittdynan. För att kunna göra det måste vi köpa till komfortpaketet för runt 40 000. Så ni börjar förstå att det här komfortpaketet är nog en bra grej att göra. Det är lite samma sak med passageraren då. Att om vi köper till komfortpaketet så får den en helt annan stol. Där inte bara sitter den går ta upp så, utan det går att nästan få en lounge-stolställning. Där hela den här ben lyfta upp benen då. Men det har vi inte på denna bilen. Så vi ber oss iväg här. Och körläge har vi där. Standard nu. Det finns egentligen ingen anledning att inte köra eko. Jag har kört eko nästan hela tiden med den här bilen. Den för sig bra i ekoläge. Det känns liksom som att den här bilen förtjänar de här lite lugnare, ja men det här lite lugnare komfortläget. Och vi ska börja där nu. Att köra runt i Xpeng G9 inne så här i stan, en så tätbebyggd område. Det är en fröjd utan dess like. Och det har att göra med att den är så magnifikt komfortabel. En fröjdsam och sällsynt trevlig upplevelse. Det har inte bara att göra med fjädringen. Det har också att göra med att ratten är så... det känns som att den har någon form av progressiv anpassning här. Progressiv styrning. Den är mycket följsam. Alltså den här bilen skulle vara helt perfekt som taxi in i stan. För de som kör väldigt mycket in i stan. Den är en stor bil. Man får plats mycket. Men den för sig som en liten, trevlig bil. Det finns knappt någonting att negga på där. Det enda är att om vi då har adaptiva farthållaren igång. X-Pilot har sig aktiverad. Ska vi prata lite om det här pratandet. När vi har det aktiverat och det står bilar parkerade på sidan. Då kan den bromsa in på dem. Så det är väl det problemet vi kan ha in i stan då. Så där får man vara lite uppmärksam. Just farthållare som nu då inne i stan här nu är det 30. Det är, tycker jag självklart att det är omöjligt att hålla 30 annars. Alltså att den liksom
bromsar in lite av någon anledning. Så där får de liksom veta att det faktiskt kan stå bilar på andra sidan. Ni märker här att vi har haft lite olika ljud. Först så fick jag då varning för att jag kör för snabbt. Och faktiskt på en 30-väg så är det jätteviktigt att varna för det. Jag är helt för det. Och det ljudet är, det är okej att lyssna på. Det andra ljudet var att att det gick upp i 40 km/h. Och därefter då det sista ljudet där, det var att X-Pilot avaktiverades. Så inne i stan då har vi lite spökbromsningar och då också det här att vi hela tiden får höra då att X-Pilot aktiveras och avaktiveras. För det, eller till och med, det heter X-Pilot även liksom bara farthållaren då. Om vi då kör ut lite här på det är en 60-väg här. Läggs till höger och så aktiverar vi. Du kan aktivera igen en kacken är rak. Tack. Eller så hade jag gärna fått aktivera nu, för det ska du liksom klara av. X-Pilot LCC aktiverad. Tack. Kör försiktigt. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Och där nu så säger vi till att vi kör lite för snabbt. Där så stannar den inte för bussen där, det hade den kunnat göra. Men nu när X-Pilot är igång, och i detta fallet då så är både X-Pilot och... Här nu så ser ni att... Jag måste liksom avbryta. När jag byter fil så har jag två sätt. Jag måste liksom ta över. Jag måste rycka till lite för att avbryta den här filhållaren. Så X-Pilot är i detta fallet är både själva adaptiva farthållaren. Men också den här filhållaren håller sig på en fil. Och om vi då tar en gång ner. En gång så är X-Pilot ACC aktiverad, alltså Adaptive Cruise Control. Och en gång till så är LCC då aktiverad, X-Pilot Lane Cruise Control kanske. Men ska jag avbryta den för byta fil, då måste jag liksom ta tag i ratten på det här sättet och byta fil. Det jag kan göra, det är att jag kan blinka och då kommer den här då att söka av om jag kan byta fil, alltså om den kan byta fil själv. Vi ska ta oss ut här på motorvägen, så ska vi prata lite om motorvägskörning. För det är där den här bilen har sitt största problem, ska jag tycka. Vi kan börja med vidare vilka körläge ska ha nu. Det är fortfarande eko eller standard som gäller. För spot, där den här bilen är inte... Den är inte byggd. Det känns liksom som att om vi lägger i spotläge så får vi liksom för mycket effekt. Det blir för mycket liksom. Den drar iväg för mycket. Den blir inte harmonisk alls på det sättet. Ska vi se, ska vi till Oslo eller? Ja. Och så det är standard eller eko. Däremot vid hastiga liksom undanmanövrar eller någonting, för att någonting händer. Då skulle man enkelt vilja trycka i liksom någon körlägesknapp. Få in all den här effekten och bara dra iväg då. Men tyvärr går det inte att mappa körlägen till den här favoritknappen här. Det finns bara bagagelucka, 360-kamera och lite sådana saker. Det borde de lösa. Nu då när vi kommer ut här på motorvägen. Så där ja. Så fort det är någonting så pausas den och trycker igång sådär. Nu då så om vi liksom blinkar ut. Då måste jag avbryta den så genom att ta ratten där. Gillar också att den tyckte att det var olämpligt för körfältsbyte. Jag kan ju säga att det var ganska lämpligt, för annars hade det blivit lite tokigt där. Vad den menar är att den kan köra det själv nu. Så nu så söker den av här. Och nu tyckte att den var okej. Okay. Och så vill den att jag skulle ta en liten knyck då. Och så har den bytt körfält. Och så blev den glad på mig då också. Så att den liksom piper till lite eller plingar till lite när jag fick byta körfält via den här automatiken. Och jag på motorväg har faktiskt börjat använda det. Även om det går lite långsamt, även om den avbryter ibland och så vidare. Så är det bättre än att hela tiden behöva liksom knycka till ratten och bryta den här körfältshållaren. Det är typiskt Xpeng 9 funkar lite likadant. Tesla exakt så. Det är liksom man måste knycka till den.
Det gillar vi inte. Nu så ska vi göra en. Titta, där blir det blått och så kör den så och så. Nej, tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Det där är ju lite roligt i början, men sen är det ytterligare bara ett ljud som vi vill att det ska försvinna. Men den är behaglig att köra på motorvägen också. Det är behaglig att köra på landsväg. Det var en grej här som gjorde att om man stängde av den här då. Och sen så X-Pilot. Och hade... Se här, så då. Skålar vi ner. Kollar vi. Här måste vi ha körfältsassistansen känsligt. Den måste vi ha på låg. För har vi den på normal, då blir det lätt så att vi liksom... Vi är inte ens i närheten av sträcket där, men ändå så sa den till att vi låg lite för nära. Okej, okay, då får vi parera liksom lite så här till vänster. Okej, okay, nu låg vi lite för nära där då. Och så får man hela tiden det här ljudet. Men... Just det, här var 80. Men sätter man den på låg så blir den faktiskt bra. Så det gillar vi. Så det är den måste man se till att ändra när ni får den här bilen. Så det är okej. Ja, nu var jag ju faktiskt på väg då. Så. Ska X-Pilot LCC inte tillgänglig. Kom igen. Tack. Det här är också bara sådär. Men kan jag bara få aktivera. Att ha den på den här knappen eller den här spaken här upp till höger. Det är bara jobbigt. Det finns inga ergonomiska fördelar överhuvudtaget med det där. Då bromsar jag. Utan jag vill ha det på liksom en knapp bara här då. Så lite att trycka några gånger. Det där är inte optimalt alls. Vi har fördel trevlig bil att köra. Vi har fördel trevlig bil att köra på motorväg in i stan. Den är skön. Ännu skönare om vi uppgraderar stolarna då så vi kan få lite bättre ventilation. För ventilationen i den här sätena är inte bra kan jag säga. Det går bara nerifrån då så det typ kommer upp i svanken och så blir det kallt där bara. Men jag hoppas och tror att ventilationen på de uppgraderade sätena med nappaläder att den är då mycket bättre så att det får komma även i ryggen här. Men sen är det ju den här att vi kan förlänga då för under, vad heter det? Ja. Att vi kan då förlänga sittdynan då. För det vill vi kunna göra. Så det är en bra grej. Det som är intressant nu är att bilen har... Jag har trots att jag ändå har varit lite så... Lite kollat på skärmen här. Så har jag inte fått ännu att den tycker att jag ska... Här fick man ju då avbryta filkörningen då. För att här måste jag vara tvungen att vara snabbare än vad bilen var. Just för att annars så blir det lastbilskrock. Men jo, det finns den här. Här har vi, längst till vänster här, så har vi en liten kamera som tittar hela tiden på mig så att jag är koncentrerad. Och där så har den också en lite så här rolig röstsyntes så att den säger, jag tror den så här, håll koll på vägförhållandena. Ja, precis som att det är någon olycka eller någonting framme. Men den skulle ju också bara så här vara så fall ett pip så fall och ett meddelande här fram på skärmen. Kan jag tycka. Den är också lite opedagogisk. Sådär. Framförallt så är den ju irriterande för att den är övernitisk ibland. Och ibland då nu när jag försöker, nästan jag försöker provocera fram den här så vill den inte alls. Men det är ju också, jag vill ju också kolla på vägen så att säga. Så, skön bil. Skön att köra, komfortabel. Behöver vi kraft så har vi det. Det är 405 kW. Det är ju rätt hög motoreffekt då på de båda motorerna här i bilen. Den är stor. Den är härlig. Den är tyst. Den är förhållandevis tyst. Panoramataket går inte att dra igen men det är liksom så mörkt så att det stör inte. Den drar ju mycket. Det gör den ju. Och så. Det ska sägas att den har också en tendens till att på motorvägen så har den tendens till, jag vet inte om det är någon anpassning efter vad den tycker kurvor och så, men den har lite tendens till att bromsa och köra och liksom det ökar förbrukningen. Så när den inte gör det, då var den nere på ändå 2,4 kW per mil. Medan när den höll på så, det är då den går upp så här på de här 2,8 kW som är massivt egentligen. Men man kan säga att förbrukningsmässigt på motorväg så är det här en bil som ligger någonstans mellan 2,5 till 2,8 kWh per mil då. På motorväg.
Medans den drar ju något mindre då på när det går lite långsammare. Nu till exempel är jag ner på 2,4 här nu de senaste här den här senaste resan. Jag kan kolla där så och sen kan kolla så och sen kan kolla senaste 2 milen 2,418. Titta, senaste 2, ja. Så här har vi lite. Men det finns två grejer då som är lite smolk i bägaren för Xpeng G9, varav en kan de lösa. Och det är ju just igen då det här förarstyrsystemet. Nu har det funkat hyfsat bra här. Det är ingen regn, det är ingen snö. Och den har liksom inte haft några tvärbromsningar att tala om. Men när du kör på motorväg i snörusk, i regn, så har systemen problem att klara av det. Om vi kör i regn och så tenderar kamerorna eller sensorn eller vad det nu är som radarn, den tenderar till att tro att den här när man kör förbi en långtradare, och då kan det vara att man har blinkat så bilen vet om liksom att nu ska jag köra förbi den här långtradaren, då när det är lite regnigt så det spyr ju ut liksom regnmål nästan ifrån sidan på de här långtradarna, och det när det kommer mot bilen så kan bilen tvärbromsa på motorväg och det är helt livsfarligt. När jag kör från Stockholm till Malmö så hade jag problem med att när jag låg i högerfilen att X-Pilot ville dra åt höger vid avfarten så här. Det var inte ett problem jag hade när jag körde upp igen. Jag vet inte vad det berodde på. Det kan vara också så att när jag körde upp bilen här nu så fick jag ju problemet att den helt enkelt fick avaktivera alla stödsystem då, för att frotten blev helt snömodd framför. Så att det finns liksom ingen uppvärmning eller någonting i fronten som håller radar och övriga sensorer rena då i den typen av snö och väder då. När det är liksom runt nollan och det bara sätter sig där framme. Sen blev det 3 plusgrader och då verkar det försvinna och så funkar det igen. Så den är liksom inte riktigt så här svensk väderanpassad. Det är väl det som är det större problemet. Medan det andra då att det är lite för mycket pling. De här röstsyntesen då när den pratar med en hela tiden då. Istället för bara ha något litet pling eller helst inget pling överhuvudtaget. Det är ju någonting man kan lösa med mjukvara. Sen övriga sådana små buggar med lite felstavningar och lite så här att navigatorn stänger av sig varje gång. Ja, alltså den avslutar navigeringen så jag får slå in allting varje gång jag stannar. Det är ganska irriterande, va? Det är också någonting de kommer få lösa på den här bilen. Men allt som allt så är den ju himla trevlig för sina 730 000. Vrid lätt på ratten. Där, jag vet inte om den är kapacitiv. Det är väldigt sällan jag får sån att den säger till att jag ska röra på ratten. När jag håller den. Vissa bilar skäller ju på en hela tiden för det. Men i alla fall så det är en charmant, trevlig bil. 830 000, 870 000 om du vill ha komfortgrejerna. Så det är ju lite mer pengar. Men det är mycket bil för pengarna. Och den är liksom inte så värdelös mjukvarumässigt som många av de första bilarna var. Första generationen kinesiska bilar som kom hit. Så där är man lite bättre. Men man måste jobba på vissa av de här detaljerna för att det ska bli ett riktigt bra köp. För det ska kännas att men den här är helt självklart. Hur komfortabel de instegsvarianterna där är för 7000 bakhjulsdrivna. Jag tror att den här bilen passar rätt bra som bakhjulsdriven. Lite mindre kraftpaket, det tror jag. Men och hur den är liksom att köra och så, det kan jag inte förtälja så mycket om. För jag har inte provat den, men jag hoppas kunna göra det i sommar. Den har ju en sån här camping-mode också. Och den har en dedikerad madrass som du dessutom jag tror det är luftmadrass, va? Så du kopplar upp den mot 12-voltsuttaget där bak. Och så blåses den upp där och så kan man sitta och kolla på himlen då, eller ligga och kolla på himlen eller tvn här framme. Det ska bli trevligt att prova, så jag hoppas jag kunna prova en sån bakhjulsdriven här framöver. Men sammantaget så otroligt trevlig bil, lite barnsjukdomar, kanske passar bättre i, jag vet inte, i Skåne där det inte är så
så mycket snömodd. Eller längre upp där det är liksom typ annan typ av snö som inte sätter igen. Lite dålig koll där på hur vädren är. Men det är inte roligt att köra 40 mil utan adaptiv farthållare, det ska jag säga. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej!